Nu lämnar vi här och kör till Öland. Nej, ja. Halvvägs till Öland. Kålsan först. Mm. Och sen Öland i morgon. Japp. Är planen. Ja. Nu rullar vi. Äntligen. Ja. Välkomna till Kalsa. Gör det innan det är för sent. Och till den här utsikten. I och med att det är så lätt att dörrarna går igen. Så det är det bara att gå in där och Instagram. Ja, ja, ja. Och så den här utsikten. Incheckning. Ja. Sen har du runt 2 kilometer kvar till platsen. Klossar. Ja. Ja, det är lite sluttande. Ja, precis. Mm. Gött, då är det plats här i värmen. Ja, en god värme är det. 10 grader varmt. Det är 17 idag, har jag hört. När då? Ja, när då, ja. Någon gång. Men det här är många bilar. Här är något annat gäng också, bilgäng. Men vi ser ju. Ja.
Nu är vi på Böda. Ja, vi finns med live. Sitter långbord. Det är väl det längsta långbordet hittills. Det är två dubbla rader. Så vi är 200 plus husbilar. Hallå gänget. Ja. Ja. Hallå grillmästaren. Ja, ja. Ja, men det är bra nog. Om det är brunt eller vitt. Kan ju inte spela någon roll. We'll be right back.
camping. Efter en trevlig helg. Ja. Tack för dig, Kito, och för home. Det var det tokenaste över där, Bim, va? Ja, ja. Ja. Så heter det. När det regnar. Ja, precis.